Ska vi ringa upp den personen som har vunnit två biljetter? Hej, vem pratar jag med? Isabel. Hej, jag heter Jessica. Jag ringer från Nyhetsmorgon i TV4. Hej. Hej, vet du vad du har vunnit? Ja. Du har vunnit två biljetter till The Foo Conspiracy konsert i Globen 12 september. Oh, ja. Hur känns det? Oh, jag är dålig. Bella, gud vad härligt. Hörni grabbar, vinka till Bella. Vinka till Bella. Hon är så glad. Efter den där kameran bara, jätteläskigt va? Ja, vad underbart, vem ska du ta med dig? Jag ska ta med min kompis Anna som jag har träffat genom killarna. Oj vad kul, är du ett stort fan? Är du ett stort fan av The Foo? Ja. Ja. Gråter du nu, Bella? Ja, det är jag verkligen. Jag ska dialekten. Det är 2 år i juli. 2 år som du har följt dem? Ja. Ja, vad härligt. Då får du gå på konsert. Ja. Stort grattis till det här. Tack så jättemycket. Ja, nu får du fira. Tack. Hej då. Hej då.